Jag har inte sugit färdigt på min kaka. Ja. Men sitt och sug ett tag då, så går jag in och pudrar näsan. Du kan väl snyta dig här. Jag ska inte snyta mig, jag ska in och du vet det. Hur fan ska jag kunna veta det? Det är inte jag som sköter dig. Jag ska låta Ebb bli till flod. Va? Låta laman spotta jämt. Laman? Låta bägaren rinna över. Varför då? Jag ska tömma kanoten. Ja, jag fattar inte ett skit, men jag ska pissa. Nej, kör först. Ja, då provar jag här inne.